Jaha, mina damer och herrar, vi befinner oss i en bil i Belgrad. Det är den 12:e, lördagen den 12:e juli år 2014. Dragan kör, Anna ska på väg hem till Sverige. Ida, Felix. Hej. Nu ska vi kolla på lite hur omgivningen ser ut här. Lite reklamskyltar, lite äldre hus. Felix, nu får jag inget. Du behöver ta på den i sommar. Nu stänger jag den då. Nej! Du sa ju så. Tänk inte på det. Det är jag som tänker på det. Du får inte tänka på det själv att du stängt av den. Eller jag menar, hon stänker. Det är där de spelar fotbollen då. Nej, varför var det här? Det är väl sån här konserthall och sporthall och sånt. Klockan är 7:30 på kvällen, 19:30. Det här är väl centrala Belgrad något? Nej, det är det inte. Vi kan se, där har vi en trafikskylt åt dem. Jag har inte sett den. Oj, det ska vi haft den sidan för det. Det ska vi bli grad med och plantera med eller vita på gräset kan gå in med blommor där det står ju. Ja. Jo, det gjorde. Jag kan ta upp lite så till fryser. Ja, men nu håller jag handen där. För om hon vill ha den på, då kan ju hon sitta i mitten, eller hur? Ja, men nu gör jag inte det. Det är snart. Snart är en timme kvar. Nej, det är väl inte det. Jag tyckte hon var jättelång tid kvar. Mm. Jag vill ha en. Din ligger här. Var är vi någonstans? Hörru? Jag kollar på Google Maps. Din ligger här. Var är vi någonstans? Hörru? Nej, det är inte min. Hörru? Jerry ligger där. Vi får ta nästa och åka runt. Jag ska bara flytta med. Du lägger upp den här foten, nu får jag ännu mindre plats. Men som sagt, du är ju smal. Ja, just det, du är tjock. Sluta bra. Nej, jag försöker nudda din mage. Men det verkar finnas någon varuhus här. Betyder det rabattvaruhuset? Aj! Fantastiskt! Där sitter! Vilket lag? Liverpool! De gör 1-0! Manchester United i ligacupen! Efter 20 minuter! Vi är på väg här, Sterling glider in. Träffar bollen, men träffar samtidigt. Nu är det så kaxig, va? Mål, kan vi kastas? Liverpool gör mål! Det är 2. Så, där får jag tillbaka min plats. Snälla, jag ska åka snart för det sista. Jag vill inte det sista mina servera att vad ni vill åka. Kanske jag ber att pappa ska vara kvar längre med. Kommer vi att se dig mer direkt när vi är på flygplatsen? Ta det, kan inte. Där kommer den. Snyggt! Mål! 3-0 till Liverpool i ligacupen efter 52 minuter. Just nu är Manchester United ingenting. Det är på väg mot en förlust.
sitter nu lör sig för han sitter i sitt skott, fenomenalt skott. Är du med där bakom? Det är mål. 4-0. Är du? Ja. Där är nog matchen slut. Jag ska bara ta ut min ryggsäck därifrån. Han skruvade den bort ur hörnet. Ja, han lyckas. Det är 5-0. Nej, men så att han är beredd. Nej, men kör in på någon där du kan köra ut lika utan problem. Han skjuter mot mål. Är det 6-0 eller 5-1? Han sätter den. Han får in 6-0. Här ska jag kliva av någonstans och turista en stund. Medan Anna Dragan och barnen åker till Arlanda. Nej, jag vet, Arlanda. Nej, Tesla Airport för vidare färd till Arlanda flygplats i Stockholm. Det är airport här också. Ska jag inte lämna planen? Managern kallar upp Agger att ersätta honom. Alltså du kan inte Rune tar sig fram med några skickliga. Och mer city än så här kan det inte vara, eller hur? Från en oväntad vinkel. Och den går in. Överraskande, målvakten blir helt överraskad och det är mål. 6-1, Wayne Rooney. Det duger väl. Giggs lämnar planen. Hans ersättare är Fellaini. För Manchester United. Man säger inte för Manchester United då. Manchester United får ett skott. Missar. Ska vi byta då så slipper du vara så jäkla störande. Det är ändå bara 5 minuter kvar. Men Percy, han lämnar sin plats på planen till... Ja, men vad kan de sista minuterna? Det blev 4 tilläggsminuter och där är signalen slut. Matchen är slut efter en fin 6-1-seger. Är du i kvartsfinal? Mm. Hur så? Kvartsfinal, gud vad häftigt. Vad kör du för turnering? Va? Men det här är ju ligan. Ja, hur många bucklor har du? Vad är det här för hus? Men du kommer ju också köra det där. Ja, det är flaggan där uppe. Va? Så det är väl något säkert ett viktigt hus. Det är så? Ja, är det regeringsbyggnad eller? Typ, ja. Kör jag liga? Aj! Kör jag liga? Ja. Men du kör ju kuppen också. Man, det är när man kör en liga, tror jag. I 14:e omgången kommer du möta något lag. Möta lag? Sunderland Arsenal 0-5. Cardiff City West Ham United. Cardiff City går och vinner på straffar. Jag måste vänta. 20 minuter. Liverpool Manchester United 6-1. Tottenham Hotspur Newcastle United 0-1. Swansea City 4-0. Stoke City Southampton 0-1. Fulham Manchester City 0-1 och West Bromwich Albion Everton 3-0. Nya matcherna. Newcastle United, Arsenal, Cardiff City. Manchester. Men där finns det någon avfart till Everton, Chelsea och Liverpool. Till höger, sväng in där och så hoppar jag av det, så vänder du bara. Centrum ligger längre fram. Ja, okej, men det såg väldigt centrumaktigt. Det var riktigt bra matcher att se fram emot här. Fredags. Där är det ju väldigt svårt till höger, det tycker jag. Känner du igen det här? Ja, vi håller den nere någonstans. Som jag ska ta ut och in i den här damen. Här är den Norrbutiken tror jag som vi var i. Ja, ja just det. Nu regnar det. Ja. Ja, men jag knattar runt sen ring mig när ni är på väg tillbaka så ses vi någonstans. Och lite tårgas. Jävligt äcklig, det är en tår. Och då stoppar vi denna video här. Klart slut. Och nu kommer jag igen.